Hallå, hallå! Hallå! Och välkommen till en ny vlogg med oss, Agneta, Marco, Freedom Living. Dagarna rullar på här på Gran Canaria. Ja, just nu är vi på ett Remoga, men ska lämna den här platsen i alla fall ett par dagar och komma tillbaka sen igen. Ja. Lite klara här riktigt än. Jag ska förklara lite grann om parkeringsregler också. Där vi ser en stora asfaltparkering bakom där. Där får man tydligen stå och parkera i alla fall, får man göra. Men här vi står på ställplats är det 72 timmar. Där vet jag inte hur länge man får stå. På den här, det finns inga skyltar eller någonting där på den asfaltparkering. Men det finns en liten lastbil där som en polis hälsade på. Ja. Tog kort på den och satte 2 lappar på rutan och jag tittade på dem. Det stod 100 euro till det datumet, så 200 euro 3 veckor senare då. Om inte man betalar det första då, man får alltid rabatt antagligen då. Jag fattar inte varför har de parkeringsböter där. Där bakom står den då. Ja. Och det visade sig att jag pratade med en spanjor där som var på parkeringsplatsen. Jag vill ha lite förklaring på detta då. Och det överhänget är över trottoarkanten. Där fick han böter för. Det stod på förklaringen där. Felaktig parkering då. Alltså överhänget stör gångtrafikanterna. Det hade han kryssat i då på den här rutan då. Så nu vet ni det. Om ni är med husbil här nere så se till att överhänget är inte över trottoaren. Det var en liten MC-polis här och gav dem en liten trissvinst. Aha. Ja, det är en firmabil så han betalar på företaget antagligen. Men det är inte roligt. Nej, det är sura pengar för dem här nere. 100 euro är mycket pengar för dem. De har inte lika höga löner som vi har antagligen. Vad ska vi nu? Vi ska till El Doctoral. Ska vi göra. Ja. Lite service på bilen behöver vi. Nu har inte vi haft service på 8-9 dagar någonting och så nu är det dags. Åker vi dit och sen får vi se vad vi gör sen. Ja. Åker till Romeral kanske. Ja. Det är med havsvattenbassäng. Han med fingret. Du ser ni det. Ja, fy. Nej. Okej, men jag hoppar in i bilen och vi kör. Ja. Och ni, Hänger med. ja. Happy, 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 feeling so happy. Happy, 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 feeling so free. Sappy, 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 feeling so sappy. Sappy from all the love that you show me. Feel what you feel, but it's how you deal with your feelings. Cuckoo, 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 feeling so kooky. Cuckoo, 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 feeling so cool. Silly, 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 feeling so spinning around, upside down. Och nu kommer vi till BP-tappen här i El Doctoral. Som ska ha all service som går att få till en husbil. Plus att de har tvättmaskin och torktumlare också om man vill ha det. Tog en halvtimme per maskin skulle jag tro. Här ska vi se vad höger. Och hit ska man inte komma på en söndag. Då ska alla spanjorer hem och då är det kö här. Vilken tur hade jag den som åker här precis. Nej, fan det är fullt här. Ja, där. Där, bredvid den. Ja, Bredvid den. okej. Och sen sida. Ja, jag ställer mig här och tummar. Ja, det här är en plats. Ja. Ja, okej. Då är det en plats här. Då tar jag en plats här. Så tar jag toaletten här i alla fall. Så tar jag spillvattnet här borta. Så vatten vet jag inte vad jag skulle få. Det är någonstans här också. Mot kostnad. Så, då jobbar. Frustrated, full of attitude. The day may be gray, don't push it away. You know what they say, if it comes up, gotta let it out. It starts with you. To let you feel. Nu kommer vi till Castillo del Romeral. Även kallad för Romelanda, hos vissa. Och nu är bilen fin och ren också. Behöver sanera lite här inne kanske. Ja, det gör jag. De stod ganska långt nere. Det är ingen plats där bakom dem, va? Nej. De sa att de hade tredje platsen. Det kom på den där. Stod Jo, längst ner om det fanns. Ja, vi kollar. Är det en plats till längst in? Står vi där? Jo, det finns plats där. Står vi, va? Ja. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot sol.
Idag är det den söndagen den 25 januari. Japp, Castillo del Romarol Yes. befinner vi oss. Och vi har inte gjort någonting här på dagen nu. Nej. Vi har bara suttit vid bilen och gottat oss. Vi har första parket, vi har platsen längst ner har vi. Ja. Där ser ni våran bil. Där, längst ner är vi. Vi tänkte gå handla. Inte på Superdin som vi var för 2 dagar sedan. För det är söndag idag, då är den stängt. Men de har en spårbutik dubbelt så långt bort. Här i Castillo del Romarol. Ja. Vi får gå dit istället. 850 meter och stänger klockan 3 och nu klockan 1. Så vi hinner gott och väl. Så ni ska få hänga med och se hur det ser ut där. Japp, vi kommer gå igenom den lilla byn där och titta lite vad som finns där inne. Ja. Men vi får ändå skynda oss till affären så vi hinner. Ja. Ja, det får vi göra. Vi får se hur det ser ut. För jag har inte heller varit här. Nej. Och här har ni ju den här bassängen och saltvattensbassängen och nu väldigt lågt vatten. Det har varit högt vatten där hela tiden. Så vi fick höra att det var en rocka som har simmat in här. Och den blir ju fast om inte den simmar ut innan vattnet försvinner. Som den har gjort där borta då. Den hade ändå 1,5 meter mellan vingspetsarna. Ja. Jag att det var hajar. ja, men det värms vattnet på i alla fall här när det inte kom in någon kallvatten. Så det värms på bra här nu för det är helt blå himmel. Och nu går vi vidare åt det hållet. Här är restaurangen Mamma Gata, Mammas Katt. Här tog vi en sangria för 2 dagar sedan. Och den turen som vi tog här, jo, det filmar vi inte. Men vi hade trevligt på kvällskvisten där. Ja. Ja, jävligt god sangria i det. Ja, det var det. Ja, och nu går vi uppåt den här gatan. 800 meter cirkus till affären. Ja, vi får hålla oss på trottoaren här för det är så jädra mycket bilar som kör här inne. Det är inte mycket platser lediga här ute. Som ni ser, trottoaren är väldigt smala. Där framme ser vi Superdino redan. Där är Superdino. Japp. Så vi går över vägen här nu. Till den här sidan. Där går det väl inte gå? Eller? Jo. Det är lite upphöjning här bara. Vi får gå här och så får vi gå upp och gå ner igen. Det är stabilt. Det går bra det här. Vi har Dramaten med oss, det är det som hörs här nu, hjulen på den. Alltid Dramaten med oss, alla vätska. Här i affären då, öppet varje dag mellan, står det 8 eller? 8 till 9:30, söndagar stängt. Vilket håll? Ja, de killarna där bakom visar oss vägen. Ja, de frågar om vi ska till Mercado. Ja, Spar, sa de, så pekar de där och där och där. Och de är så hjälpsamma, vi frågar inget. Vi satt och kollade på telefonen bara. De misstänkte att vi var på väg till affär för en kärra med oss. ja. De är så hjälpsamma här. Japp, och trevliga allihopa. Ja. Lokalbefolkningen är det vi träffar. Ingen turism här mer än husbilar lite grann. Ja. Och det är mest lokalbos det också. Ja, precis. Ja. Svenskarna åkte till Fuerteventura idag. Ja. De 2 grannarna vi hade här. Tog de färjan över idag, den 25 januari. Och vi åker över kanske mitten på februari någon gång. Ja. Något sånt. Vi är inte klara på Gran Canaria. Nej, vi är inte klara än. Nej. Nu fortsätter vi gå de här lilla gränderna här framåt. Ska se om jag hittar rätt. Ja. Klara bra. Den här skylten till vänster vid nästa skylt. Och den är där borta. Han kunde inte engelska på spanska, men vi fattar vad han menar. Vänster där borta så han pekar med fingrarna. Ja. Vi får lära oss spanska. Ja, det får vi göra. Ja. Han har gått efter oss här med sin sparkcykel och förklarat vägen. Så här ser det ut här inne. Ja, det går kort. Inte så litet ändå. Nej, det är ganska stort ändå. Kan det vara 1 kilometer i diameter eller sånt där? 1,2 kilometer kanske i diameter. Ja, men där har vi i alla fall den där señal, sa han. Det måste betyda skylt. Det ska vi ta reda på. Där ska vi till vänster, där röda bilen åkte. Där ska vi till vänster. Där har vi sparbutiken. Bara man taskar dit. Svårare än så det inte. Då blir det den sista biten här att gå in. Det är lite modernare bebyggelse här inne med. Detta var modern stadsdel här. Precis utanför Spar då. Ganska nybyggt här bakom Spar också, ser du det? Mm. Så där har vi bergen och jag tror att det är Kalima nu och blåser mycket. Man ser bergen är väldigt gula. Det är nog Kalima nu. Då var vi inne i affären här då. Vad är det vi behöver handla? Djurmaten har de direkt här. Är kattgodis? Ja, ta någon sån. Testa om jag äter det. Yoghurt.
Ja, Pikat. ja. Salmon. Salmon, det är lax. natur. Natural eller salmon. Då testar med lax. Omega 3 och 6. Vi testar med den. Vi hittar dagens middag också. Vi ska gå ut och äta. Vi köper bara sådana nudelpaket här i affären. Vi köpte någon pollo, salsa thai, det är kyckling. Och jag har karne då, det måste vara nötkött, den här svarta där. Och så 2 stycken sådana här, vad är det? Tortillas med kyckling och ost. Det funkar. Ja. Då går vi vidare. Jävligt väl sorterat affär var det i alla fall, eller hur? Ja. Den behöver vi också va? Lite grann. Något vatten ska vi ha i alla fall. Kolsyrat vatten vill jag ha. Kolsyrat. Ja, mojito. Kan de inte Den är ha? rätt fram. Ja, kanske. Ja, Firgas. Men. Det är Firgas. Ja, de blir kalla drycker här med. Allt möjligt. Vet att du har Bacardi Breezer där uppe. Det är ganska lagom. Vad är det? 4% va? Kan vi ta på parkbänken så innan vi kommer hem? Ja. Någonstans på vägen. Får man dricka? Ja, det får man. Det tror jag. Låt att jag tar någon inhemsk öl bara. Någon flaska. Mojito. Sangria. Alltså, har det också. Ja, Kopparbergs spärrosido har de också. Det kostar 2,30 euro. Det är 4,5 så ni vet det. Ja. Får se vad det blir för mig. Och jag tar en dorada. Ja, att man har Google Translate. Ja. Rörsocker. Azúcar de cana. Över vi till mojito. Yes. De visar oss här i affären var det ligger. Nu ska vi dit. Azúcar de cana. Där har vi den. Nu går vi till kassan. Så. Nu var det handlat och klart. Ja. Mycket folk i affären var det. Det var det ja. Ja, men det är bara en affär som är öppet idag också. Ja. Superlinjen stängt idag, söndag. Inga turister verkar det vara. Nej, och mycket trevlig Och personal. mycket trevligt. Ja, de hjälpte oss överallt när vi skulle fråga om saker och ting. Ja. Och de kan ingen engelska. Nej. Nej, men jag har lärt några glosor idag med. Ja. Ja. Ja, nu ska vi bara hitta en liten sittplats någonstans vi kan ta den här pilsen. Det var lite synd för dig då med din Bacardi Breezer. Jag har ingen öppnare med mig. Nej. Nej. Det är inte så farligt. Den håller sig kall tills vi kommer hem. Ja. Japp. Och så blir det nudelmiddag och en tortillaklämma med kyckling till middag. Vi letar efter en parkbänk här gör vi. Så, inga bilar just nu. Nu är familjen har sin söndagsmiddag idag antagligen. Här är något torg, precis vid Superdino då. Jag vet inte vad det här är för ställe. Ingen skola kanske? Den byggnaden där, jag vet inte. Men det verkar vara dött idag i alla fall. Söndagar är ganska dött här nere, det är det. Då är folk oftast på restauranger med sina nära och kära. Ja, vi hittar ingen bänk att sitta på heller här riktigt. Jo, där har vi en bänk. Dit går vi ner. Ser du bänken? Ja. Där har vi en bänk. Där Här har sätter vi vi en oss. bänk också. Och den såg inte jag. Ja, vi tar den istället. Ja, fan, man är ju blind. Och så har vi satt rumpan ner här och välkänt ljudet där då. Gud vad kall den var. Ja, det tog vi kyldisken. En 4,7 mellanöl. Helt okej. Den får vi dela på. Direkt du första halvan stryker andra halvan sen. Vad behaglig värme nu då. Att det blåser. Här. Igår var det blåst. Hela dagen. Men det var väldigt gott ändå. Jag brände låren gjorde jag. Märkte inte av. Vi satt där flera timmar igår i blåsten. Kyligt när det blåste men sen vinden upphörde ett stund och så blev det jättevarmt. Och då blåste det och kylde ner. Va? Sen i natt när jag var på toaletten, eller i morse då vid 6-7 till någonting, va? Så kände jag fan vad benen, jag fryser, jag har feber eller? Kolla på mina lår, vet du, de var ju knallröda. Nej, jag ska inte visa dem nu. Inte pilla. Ja, men jag köpte även Solskyddsfaktor 50, en sån här spray gjorde jag där inne nu på sparbutiken. De hade en 50-spray hade de, så jag kan ta det på min planet där uppe. Hatten går inte fan på, så jag har hatten med men det blåser av hela tiden för det kommer så här vindpustar. Jag har hämtat den 2 gånger nu. Men det är fruktansvärt kallt. Vilken varmt det var här. Ja, nu är det varmt ja. Och nu går vi mot varmare tider också. Ja. Snart är det ju februari. Skål på er där hemma. I Svedala. Var inte oroliga. Det är bara 4,1
7 ja. 7. Så ställer vi den där så inte det ramlar. Ja, vi sitter här en stund och kopplar av. Och solar. Och solar. Ja. Lite bit från ställplats eller parkeringsplatsen borta så har du lite så här park. Los Pinas står det där, eller Los Pinos, och Pinos är ju tall på spanska. Det är en jättefin park här och lite förklaringar och sånt. Så att det är värt ett besök om man är här på som charterturist och har en hyrbil. Och i Castillo del Romarol. Helt lugnt. Då kommer du långt bort från turismen och kan umgås med lokalbefolkningen. Jag räknar inte med att de kan engelska. Då har man Google Translate. Där ser vi Mamma Gata. Ja, och havet. Och havet, ja. Ja, det är så långt. Mamma Gata, Mammas Katt, restaurang. Som ni ser så har de lite egna parkeringsregler här. Den Mercan där hade säkert blivit bortbärgad hemma i Sverige. Och så då har vi en Captur där. Och de här gula linjerna vi ser på marken här. De gula, det betyder parkeringsförbud så ni vet det. Men han står också dömt där. Och den står också dömt. Priserna precis bakom ett hörn så åker stopplinje här. Ja. Lappliser har de inte här i Spanien heller utan det är poliser som ger böter. Ser vi att vattnet har börjat stiga igen. Lite grann så det kommer vatten in här igen och rockar ni kvar här inne så kan ni skynda på att ta sig ut igen. Här ser ni platsen då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 husbilar på plats där. Och vi står närmast vattnet längst till höger. Perfekt plats. Hem, ljuva hem. Ja, och kraftig motvind har vi just nu. Det är härligt. Ja, det fläktar gott. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Goddagens. Goddagens. Nu är det den 26 januari. Och igår hade vi en jättefin dag. Ja, Ja. jättefin. Vi satt och solade och vi var och handlade och Ja. vi var och kollade på dem som badade. Men vi badade inte själva. Nej. Nej, vi tänkte ta lite promenad här i vattenområdet här nu och se på lilla parken här framför oss här. Och så går vi bort här mot strandkanten mot centrum i Castillo del Romarol, heter det va? Ja. Ja. Så ser vi om vi hittar någon matställe också kanske vi ska äta idag. Men vi har inte gjort om middag idag. Då har vi ätit hemma i 2-3 dagar någonting. Vi har suttit och redigerat hela dagen idag. Japp. Det är måndag idag. Ja, Det är 26 januari och på onsdag ska en film ut. ja. Så är det. Så att man har ett jobb också med sociala medier. Ja. Fast det har varit så varmt och fint väder. Ja, så vi får tvungna att sitta inne. Ja. Ja, tyvärr. Nej, men Men. vad gör man inte för sina härliga följare? Ja. Ja, Ni kan väl säga till vad ni vill se för något. ja precis. Det är vårt liv vi följer nu. Ja. Ja. Park Maritimo Initiativa Venitsal. Bienvenidos. Bienvenidos betyder välkommen va? Ja, det är där jag ska gå runt en sväng då och kolla lite. Ja, så här ser entrén ut hit då. Här är lite spång som går fram då och på den sidan har vi en liten gång med massa grejer. Vi kollar vad som finns där inne. Då har vi den vägen till centrum där. Och vad stenar är här? Olika. Ja, alla ser ut som sköldpaddor va? Ja. Eller något sånt. Det är barn som har gjort detta. Det är vackert. Vi står precis vid flygplanslandningen här när de svänger runt mot Playa, eller vad heter Las Palmas flygplats, de här flygplanen då. Och vi ser att det är mycket norrmän som kommer. Ja. Men man ser inte det. Nej, Man hör inte heller det. inte speciellt mycket. Nej. Nej, det är ganska lugnt det är det. Mycket norrmän som har kommit hit i alla fall. Titta vad fint. Ja, vita duvor. Ganska små. Gjort i lera. Ja, det är eldsjälar som har gjort ordning i den här parken här. Här är det mycket målade stenar faktiskt. Runda fina stenar. Och härlig blomsterprakt där. Och här har de gjort ordning en massa. Och ett rött hjärta där i mitten också. Ser du det? Ja. Mycket arbete med den här har det varit. Ja. Undrar många år de har hållit på. Här är någon som har gjort en haj i alla fall. Undrar vad det är för material.
Metall kanske. Ja, det är ganska intressant att se ändå vad som finns här. Här är en sten som ser ut som en höna. Där, ser du? Där, eller en tupp. Där. 2 jätter har de gjort där. Och ett växthus där också har de lite grann. Och där är våran ställplats. Eller ställplats, parkering heter det ju. Det är ingen ställplats det där. Och så, vilket jobb de har gjort här alltså med alla med stenarna. Ja. Och här har de haft att göra alltså. Den är alltså 200 meter stor, lång och kanske 20-30 meter bred. Och här ser man ju folk som går med hundar också. De rastar sina hundar här men de plockar faktiskt upp efter sig, har du sett? Ja. Ja, det gör de. Det är duktigt. Där har vi en sån här pelikan. Pelikan. Eller? Jag vet inte vad det fått. Det var en sån fågel vi såg ju på ett Måga som gick med långa ben och väntade på att stimmen skulle komma i lågvattnet. Pelikan. Ja, typ. Jag vet vad det heter. Där har de en liten segelbåt också, eller en liten fiskebåt. De har lagt in här också i den här lilla naturparken. Här har träd de har kapat av och så den ligger kvar, stubben där då. Så den har pyntat också, det är ganska fint. Det är det. Så jag har målat massa stenar här som ser ut som kaktusar då i området. Titta den. Den? Ja, en gullig. Ja, det ser ut som någon mus. De tittar upp, en mullvad. De kollar upp. Liknar dig. Ahahaha. Här kommer vi ut då till den här saltvattensbassängen då. Lite sån här, vad heter det? Typ spalgé. Under här får man göra. Och här har vi saltvattensbassängen igen med uteduschen där. Och fortfarande lågvatten. Ja. Undrar rockarna är kvar här inne. Bara inga hajar kvar. Ja, det hände ju en liten incident här också för ett par dagar sedan. Det var ju 2 spanska kvinnor, äldre var de ju. De kom fram till oss och knackade på våran dörr, gjorde de ju. Jag vet inte vad de ville. Och så pekade de hit mot den här bassängen här då. Och pekade på ambulansen och det här och polisen och allting då. Va? Och de visar huvudet och allting. Va? Så att jag uppfattade så att man ska inte dyka här. Det är tydligen någon som har hoppat i vattnet här och dykt då och slagit i huvudet. Så det var riktigt pådrag här på dagar sedan. Mm. Och sen pratade vi med andra här då och då såg de att det var en man som var på stranden här och han föll bara ihop. Och jag uppfattade det som att han har dykt i någonting och kommit upp i vattnet. Han fått en hjärnskakning och svimmade av det sen. Det var jag tror i alla fall och det gör det också va? Jag vet inte. Nej, vi vet ingenting. Nej. Men gör inte det. Dyk inte in med huvudet före. Nej. Jag hoppas inte in med fötterna före när jag inte kan marken eller underlaget om man säger så. Jag brukar vara ut och så simma framåt bara. Det kan finnas stenbumlingar där i den här bassängen också. Ja. Som gömmer sig. Och så vet du inte hur djupt det är heller. Så tänk på det ni som badar här nere. Alltså att hoppa inte i. Och ha respekt för flaggorna om det finns några. Det är ett tips. Ja. Så här ser det ut när det är lågvatten. Ja, och när det är lågvatten så jag tror inte det är mer än en halv meter, 70 cm vatten där inne. Men det räcker ju att bada i. Gör det ju. Det är kanske en halv meter, en meter till när det är riktigt över reven där då. Vattnet. Ja. Och fördelen med detta är att vattnet blir så mycket varmare. Ja. Det byts inte ut nu. Det kan skilja 4-5 grader säkert på ett par dagar. Det har varit så här nu i 2-3 dagar. Ja, det är inte så mycket folk här idag. Det är ju måndag. Fredag, lördag, söndag är det mycket spanjorer här. Då är det mycket folk. Men nu är det lugnt. Ja, nu går vi på strandpromenaden framåt här och så ska vi hitta någon restaurang någonstans. Vi kan ta lite matbit kanske. Den första här har vi varit inne på va? Ja, Mamma Gata, ja, det har jag varit inne på. Alla de folk där. Vi tar nästa. Alltid fullt med folk där så det borde vara bättre mat där. Jag tror det. Ja, Varför går alla dit? Ja. Varför går alla dit och ingen går hit? Eller hur? Ja, precis. Kanske är mysigare, jag vet inte. Här är inte en kotte här, titta. Nej. Och det är stängt också. Porten var stängt, såg du? Det kanske den här också är också. Ja, vi får kolla. Är det stängt här får vi ta knäckebröd då. Ja, det ser ut att vara mycket folk där inne. Men vi kollar för det borde lite till oss. Och det var jättefint här också med den kanten här tycker jag. Vi går in och frågar va? Ja. Det gör vi.
Vi är nummer 3 i kön. Japp, det verkar vara fullbokat på den här restaurangen och det står folk här utanför också. Så vi är number 3 så då. Ja. Vi får vänta. Var så snälla och vänta. Ja, och bygga upp våra småklöckar lite. Ja. Desto hungrigare blir vi. Ja. Det finns väl ingen annan som är öppen nu? Nej, Mamma Gata var stängt idag såg vi. Ja. Alla kommer hit och ändå är det måndag och eftermiddag bara klockan 3. Ja. Ovanligt är fullt då. Populär restaurang. God mat antagligen. Ja. Så kan det vara. Vi väntar. Ja. Ja, vi kom in till slut. Ja. Ja, och man fick vänta en halvtimme, 40 minuter ungefär. Ja. Ja. Och då har vi beställt grillade räkor. Ja. Jag tog en entrecote. Och så ett något vitlök på bordet med aioli. Och så var sin pilsner. Det får duga. Det var länge sedan vi åkte ute nu. Då är det dags igen. Nu väntar vi på maten. Ja, då var middagen intagen idag. Yes. Och det var helt okej middag. Ja. Men du gillar inte rökta räkor precis. Nej, det gör jag inte. Nej, de var ganska stora gambas var det. Och de var lite rökta och det gillade inte du den smaken. Nej. Men du åt potatisen Ja. och Salladen. min pommes frites. Och din på fitta. Och den entrecote jag fick, den var så jädra stor. Det var en dubbelentricot. Ja. Det var ju 3-4 cm tjock och delad i mitten. Så la de ihop den bara. Ja. Ja, det var så mycket mat. Och de var väldigt trevliga där. Ja, jag förstår varför den här restaurangen är proppfull och inte den andra där borta. Där vi brukar ta mat. Eller sangria. Ja. Det är alltid kö hit. Vi fick vänta en stund i alla fall. Ja. Men vi kom in till slut gjorde vi. Yes. Ja, helt klart. Ja. Men nu börjar den här kvällen bli lite kylig. Fast solen skiner på där bak fortfarande. Solnedgång snart här nu och klockan närmar sig 6. Vi har bara t-shirtar på oss. Men nästa gång vi går ut och äter så här är lite småblåsigt va? Så måste jag ta långärmat på sig. Jag tror det. Det gäller att slappna av. Och inte gå och spänna sig. Nähä. Då fryser man. Ja, precis. Men vi fick lite sol där det gick ner taket. Över taket där. När man är så avslappnad så fryser man inte. Nej. Ja. Inte jag i varje fall. Nej. Ja, men detta var sista kvällen här nu i Castillo del Romarol. Yes. Och imorgon drar vi vidare. Och det blir antagligen Puerto de Mogan. Ja, det blir det. Och Vi har inte gjort klart det här riktigt. Nej, vi är inte klara riktigt där än. Men vi hörs imorgon igen innan vi drar härifrån. Yes. Det gör vi. Ha en trevlig natt. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Idag är det den 27 januari. Japp. Nu är vi klara för den här gången i Romelanda. Vi Yes. kom hit i onsdag så nu är det tisdag. Så vi har varit här i 6 dagar. Då åker vi till El Doctoral och servar bilen. Yes. Duschar Ja. och fyller på vatten en gång till. Ja. Ja, så gör vi. Passa på. Sen drar vi till Puerto de Mogan igen. Yes. Vi måste vara där vid månadsskiftet här nu. Och vi fick besök här en dag också. Ja. Det var en äldre herre som kom och hälsade på här. Han har letat efter oss. Jaha. Han har varit i Tauro och Puerto de Mogan men vi har inte varit någonstans. Så nu hittar han oss i Castillo del Romeral. Han har bott 40 år på Gran Canaria. Ja. Han körde sådana där turistbussar med golfare då från Sverige till Spanien då. Den rutten åkte han ju många år när han var yrkesverksam då. Sen flyttade han hit för 40 år sedan till Gran Canaria. Med en spansk fru har han. Ja. Och han bor i Teide. Och jag frågar om vädret där uppe på norra delen. Han sa, inte varit någon höjdare på 2 månader. Bara kallt och regn. Alltså mycket bättre väder här nere i söder då. Det här är ju gränsfall där vi är nu då. Ja. Uppåt här så blir det sämre väder. Helt klart. Och mer blåsigt då. Men vi har haft bra här. Det var dåligt i morse men inte nu. Nej, det var mulet i morse. Nu är det helt blå himmel och det är riktigt varmt. Ja. Liten bris är det. Ja. Men vi ser kortärmad. Ja. Och så mötte vi en man och en kvinna från Schweiz. Svenskar. Ja. De bodde i Schweiz. De hyr här. Ja. Och de frågade om husbil. Och de åker med husbil här för de flyger hit istället då. De skulle hyra
någon här och hade en timme på tills de fick nycklarna då till den lya de hade här i Castillo del Romeral, en liten bit härifrån då. Ja. En vanlig lägenhet, bara en liten lägenhet någonstans. Men de ska bara vara här i 3 veckor. De har 2 veckor i Las Palmas och det har bara varit skitväder så de var inte riktigt nöjda med det. Så att det regnar mycket. Ja, och sen tog vi lite snack med Polizia också, Polizia. Ja. Ja, vi fick höra här av en svensk granne att det var ett litet tag sedan de tömde hela den här parkeringsplatsen här. För den här är ju inte avsedd för husbilar egentligen. Men de står ju husbilarna här på varannan plats då. De tömde hela platsen, gjorde de. Och hon visste inte varför. Kanske någon som har betett sig dömt åt. Stolar och bord på trottoaren får man Nej. inte ha. Nej. Det är absolut förbjudet. Inget överhäng på trottoaren. Det får man inte heller ha. Man ska parkera perfekt så att bakstycket slutar innan trottoarkanten börjar. Så att man ska inte ta det för givet att det är tillåtet med fricamping överallt. Nej. Böter fick de inte, men de blir bortjagade i alla fall. Men sen är det så att nästa dag så fyller de på igen. Ja. Ja, de gör bara så där lite stickkontroll och skickar iväg folket så kommer de tillbaka sen igen. Jag vet inte varför de gjorde så. Nej, inte jag heller. Någon kanske har tagit fram en grill. Ja, det skulle de kunna göra. Ja. Ja. Eller de kanske brett ut sig för mycket med markis och sådana grejer. Ja, det är så här man får stå här som ni ser här bakom. Så, står vi där på allihopa på rad. Och ingen har bakstycket över trottoarkanten. Nej. Vissa ställer har ju kortare bil än vad vi har. Då ställer de bil lite längre fram så har de en meter bakom bilen. De kan ställa 2 stolar då. Ja. Så att de är på asfalten, i alla fall på sin parkeringsplats. Men jag vet inte heller om det är tillåtet att ta fram stolar här. Vi har haft stolar fram och Ja. men vi har tagit in dem så fort vi inte har suttit där. Ja. Och det är bara 2 stolar. Ja. Inget annat. Och det är på våran... Ja, framför dörren där då. På den lilla asfaltsfläcken så vi ser vi bakom min högra axel där. Där har vi haft möbler. Stolar bara. Ja, men vi kan det här stället nu. Ja. Men det var bra det här stället. Ja, den här gången var det bra. Nu fick du inget finger här. Nej. Nej. Ja, men det blir på ett och det mågan nu och ni som inte prenumererar på kanalen, prenumerera gärna för det är helt Gratis. japp, gratis är gott. Gilla, döma upp, kommentera gärna och sen vi har Instagram Agneta_Marco finns också. Och kika gärna in på vår Amazon-shop också. Den adressen finns under kanalen då, under kanalnamnet står Amazon Shop då. Där säljer vi lite prylar och sånt där och ni betalar samma pris som alla andra men vi får jättelite provision för det får vi. Vi kanske får ihop en 500 till 1000 kronor om året ungefär. Mer blir det inte, men det är alltid något. Ja. Gynnas lite, gör det. Och nu hoppar vi in i bilen och ni hänger med. Självklart.